Parabolantennen är ju den som samlar ihop energin som kommer upp från satelliten och ska lägga ner den så att den kommer ner till boxen. Den vanligaste typen av parabolantenn som en vanlig kund har är en sån här. Och den kallas för offsetparabol. Så här kommer energin uppifrån satelliten. Och vi har ju pratat om att det handlar om mängden energi per kvadratmeter till exempel. Vi vill ha så små footprint som möjligt så att transponderns energi riktas där vi vill ha den. Vi vill inte sända energi där vi inte vill ha energin. I den bästa av alla världar skulle vi kunna skicka energin exakt till varje mottagare. Men det är lite svårt. Så vi sprider ut den över Sverige. Och sen så har varje kund en parabol. En parabol tar emot den här och så riktar den energin in till något som kallas för LNB då. Och meningen med hela den här paraboltallriken är att all energi som träffar den här ytan speglas in till den här LNB. Och det är LNB som är själva antennen i det här sammanhanget. Det här är ju bara en plåtbit som har rätt form för att kunna spegla energin här. Ju större sån här parabolantenn vi har, ju längre ut mot kanten av vår footprint kan vi vara. Ni kommer ihåg att mitt i footprinten har vi mest energi per kvadratmeter och det går då åt minst sån här parabolantenn. Men är vi längre ut på kanten, kanske börjar närma oss vad det nu kan vara, Island till exempel. Då är vi längre ut på kanten i den här footprinten och då finns det mindre energi per kvadratmeter. Då måste man ha större parabolantenn för att samla in mer energi då. Och så riktar man in det till LNB. Så den här är en vanlig då, en offset-parabol. Den brukar vanliga privatpersoner ha. Kan sitta på husväggen eller på taket eller vad det nu kan vara. Den här är fokalmatad. Den är, har sin antenn, sin LNB i mitten. Så om man kollar mängden energi här så kommer energin här och så riktas den hit. Vart man än träffar på den här så skickas energin in i mitten här då. Och den här brukar vara lite större till ytan. Den kanske är flera meter i diameter här. Och den här brukar man ha för att kanske lyssna på radiosignaler utifrån rymden eller vi forskar om olika saker. Den här har inte lika mycket med tv eller satellit-tv att göra. Det kan vara så här att ett företag samlar in satellit-tv och så skickar den ut det till hela stan via kabel-tv-nät till exempel. Och då skulle man kunna ta emot det så här. Men det är den här som är vanlig, det är den här ni stöter på, det är den här som kunder har hemma. Då ser den ut så här. I den närmaste här uppe har vi lite andra parabolantenner. Jag har nämnt i någon film här något som kallas för radiolänk. De som körde på ganska höga frekvenser, upp kanske till 30 GHz. Och då kan man se en sån här radiomast ute i skogen. Ofta så sitter mobiltelefonmasterna här då, att man har mobiltelefonsändare. Och de här parabolerna här, de är inte riktade upp i himlen, de är riktade till en ny radiomast som står några kilometer eller mil längre bort. Och så sker det trafik här emellan. Det här är också en sorts parabolantenn, även om de ser lite mer ut som trummor när man tittar på dem. Men oftast har den här typen av antenner ihop med något som kallas för radiolänkar, vilket gör att man kan rikta datatrafik ner på marken mellan till exempel två stycken sådana här master då. Man brukar se de här ihop med mobiltelefontrafik och liknande. Men det är också en parabol såklart. Men det är den här parabolen som ni kommer att stötta ihop med. Den här som kunder har för att kolla på satellit-tv.